Ja, det var här sängen här som vi skulle tala om, att den var lite makaber kan man ju tycka, ifrån den patetiska... Det här är Olle. Han är konstnär. Han gör skulpturer i olika material. Han har jobbat med mosaik. Och så målar han tavlor. Olle Nordberg föddes på Munsö den 9 juni 1905. Hans far Gustav var en känd vagnmakare i Stockholm. Och när de första bilarna kom gjorde han karosser till dem. Olle däremot har varken haft bil eller körkort. Redan som liten visar han sitt stora intresse för att teckna. På kvällen hade han till och med svårt att somna om han inte fick rita vad som hade hänt under dagen. 12 år gammal vann han en teckningstävling för barn i Dagens Nyheter. När han var 14 år målade han ett porträtt av sin mormors mor. I den vanliga skolan kände han sig misslyckad och vantrivdes. Men när han var 15 år hände något som fick skolans lärare att häpna. Olle kom in på Konstakademin. Bara en gång tidigare hade det hänt att en så ung elev antagits vid skolan. Äntligen fick Olle syssla med det han helst ville och det han passade för. Nu blev det helt plötsligt roligt att gå i skola. Det gick bra i skolan. Så bra att Olle belönades med skolans högsta utmärkelse, den kungliga guldmedaljen. Det var år 1926. Efter skolan flyttar han nu till Munsö. Jag tyckte hela tiden att det var väldigt intressant att bo på landet. Man kunde jaga, fiska och man kunde måla och göra massa saker som man inte kunde göra i stan. Så på somrarna var vi här ute varje sommar. Och då försökte man bli sjuk på alla möjliga, vid skolsjuk, så att man skulle kunna vara med länge på landet. År 1929 åkte han till Frankrike och Spanien för att måla. Samma år hade han sin första utställning i en känd konsthall i Stockholm. Den blev en framgång. Kritiken blev positiv och de flesta tavlorna såldes. 1935 gifte sig Olle med grannflickan Märta Andersson och bosatte sig vid Söderbyviken. Ja, var en mycket trevlig man. Hon var stimulerande på många sätt. Och så var hon ju duktig och praktisk, och jag har aldrig varit riktigt praktisk, utan man får komplettera varandra. Jag satt modell många gånger, både i landskapet och både inom och utomhus kan man säga. Olle Nordberg har deltagit i många utställningar, både i Sverige och utomlands. Hans konst finns bland annat på Moderna Museet, Nationalmuseet och Valdemarsudde. Han har också skänkt flera tavlor till skolor och vårdinrättningar i kommunen. Men på Munsö finns största delen av hans verk samlade. År 1972 donerade Olle och Märta Nordberg ett stort antal konstverk till en stiftelse. Dess uppgift är att förvalta konsten och se till att den är tillgänglig för intresserade. Därför invigdes en ny utställningslokal i januari 1985. Det är en typisk norrlandskåk som det snöar på här. Men tavlan har faktiskt börjat på Munster. Den högra kåken här, den är uppe från ett torp här under Bodan som är Järla torp. Och man ser de gamla människorna som återvänder till det ställe där de har... Det var lite tragiskt det här året, 1970. Då började de lägga ner väldigt många gårdar i Sverige. Här är det torp som man kan säga finns kvar nu.
Nu efter den här kalla vintern så har taket rasat en aning. Det är, här är nog bland det sista som finns kvar. Alltså är jag säker om att det fanns en 30-40 sådana här på bonamarker runt om på Mönster. Men nu är det borta. Nu kan det bara vara ett äppelträd som finns kvar eller någon krusbärsbuske. Och där fick de som sagt gå och arbeta på herrgården på Bona gård då, i det här fallet. Och sen då fick de dra sig tillbaka där, men då fick i alla fall människan bara få sig själv lite i skogen. Här har vi ett skåp som står skåp för vänner. Det är lite parodi på själva de här torparsakerna som kvinnorna hade uppe på byråerna. De hade ju mycket minnen. Det blir lite makabra minnen. Här har det blivit särskilt makaber för det är ju lite jädder och skallar här. Det här är som man såg väldigt ofta vid bussen på Mönster här, så såg man att flickan hade varit i stan och arbetat och så kom hon hem och familjen är och möter, det är ganska rörande, de kommer vid bussen och möter dem och småsyskorna kommer och bär väskorna och de har ju varit ute på sitt livs stora äventyr, den första tjänsten kanske. Och det är lite snö som har kommit i marken och de gamla ser lite förväntade ut, ska få höra hur det är. Och flickan, hon har ju stönsat upp sig lite när hon har varit i stan, men annars så får man väl tänka sig resten själv. Munsö är en av öarna i Mälaren och ligger ungefär 3 mil väster om Stockholm i Ekerö kommun. Ön är 11 kilometer lång och 4 kilometer som bredast. Munsö har inte alltid varit en sammanhängande landmassa. Under de första århundradena av vår tideräkning kan det som idag är Munsö ha bestått av 3 olika öar. Genom landhöjningen försvann så småningom sunden och ön fick det utseende den har idag. Nära hälften av ytan är idag jordbruksmark och den vackra bygden har idag bortåt 500 bofasta invånare. Och det är tydligt att dagens Munsöbor är mycket nöjda med sin ö. Man bor nära naturen. Man slipper storstan. Det tycker jag är skönt. Naturen mest tycker jag är väsentligast det här. Och Munsö är ju Mälarens pärla ju. Ja, det är jättefint här på Mälaröarna. Vi har ju lite trots allt här ute också, att det är lite nö. Det är väl framförallt väldigt fint här ute. Lugnt och trevligt tycker jag nog. Det finns nästan bara positiva saker just om Munsö. Munsö har rika minnen ifrån gamla tider. Trakten var troligen befolkad redan under de första århundradena av vår tideräkning och har varit bebodd allt sedan dess. Den här stenmuren vid Bona gård talar om tidig bosättning. Och det gör också en runsten som finns på Husby gårds område. De första spåren av bosättning på Munsö är från bronsåldern. Den största fyndplatsen är Björn Järnsidas hög på Husby gårds område. Den härstammar ända från vikingatiden. Här har man funnit över 150 gravar från yngre järnåldern. Munsö är en storgårdsbygd och det finns flera vackra herrgårdar på ön. Förr i tiden gav det arbete åt många torpare. Det här är Bona gård. Bona har allt sedan år 1719 tillhört släkten Hjärta. Friherren av Bona, Johan Hjärta, var den första ägaren. Och idag lever baronen Adam Johan Hjärta på Bona. Ända fram till 1945 fanns ett 20-tal torpare och statare som arbetade på Bona gård. Med Adam Hjärta upphör en epok.
Lagen om fideikommiss innebar att gården skulle gå i arv till äldsta sonen. Den lagen upphävdes 1977 och därmed kommer också ägoförhållandena på Bona att ändras efter Adam Hjärta. Den första baronen på Bona, Johan Hjärta, ligger begraven i Bona gårds gravkor i Munsö kyrka. Munsö kyrka byggdes på 1100-talet som gårdskyrka åt ärkebiskopen som då bodde på Bona gård. Kyrkan är en av de så kallade rundkyrkorna i Stockholmstrakten. Från början såg den ut som ett runt torn och fungerade även som försvarskyrka i krigstider. Kyrkans antika orgel är från 1838 och har genomgått en fullständig renovering. En kollekthov från 1723 och Karl den XII:s bibel i originalutgåva hör också till dyrgriparna i kyrkan. Olle Nordberg har största delen av sitt liv bott på Munsö och lärt känna människor och bygden där. Han tecknar torparens slitsamma vardag på ett sätt som påminner om Ivar och Johanssons prosaskildringar. Med mustiga färger målar han torparens hårda kamp för brödfödan. Ibland ute i jaktmarkerna, men oftast med häst och redskap på åkern. Sjukdom och nöd gjorde tristessen ännu gråare i de fattiga torparköken, där livet framledes mellan soffan och spisen. Men när det blev helg, då kunde torparna konsten att skapa stämning i stugorna. Och koppla av ifrån slitet. Och blev det tillfälle till fest. Ja, då gällde det att roa sig ordentligt. Ofta befolkas konstverken av överjordiska väsen som svävar omkring. Man har ibland kallat Olle för Mälaröarnas Chagall. Han kommer människorna nära. Så nära att du kan förstå deras känslor. Och ana deras drömmar. Vad funderar Tekla på? Drömmar. Eller kanske gamla minnen. Och ensamma Johansson, var har du dina tankar? Man ser ju där att han sitter ensam där, men han är ju inte ensam. Han har en kvinna som svevar framför honom och själva bilden, perspektiv har blivit lite snett och underligt. Människans fantasi gör att man kan följa med. Och röra på bilden. Man ser den fjolspelaren där till vänster. Det är alldeles för litet. Och folket står utanför. Alltså det är halva frågor och halva svar. Som gör det att människan själv får fortsätta ha använda sin fantasi på själva bilden.
Med industrialiseringen flyttade många lantbor in till städerna. Idag finns det inte längre några torpare. De gamla torparstugorna är nu övergivna. Eller har gjorts om till sommarstugor. Men på Munsö går livet vidare i nya former. Tidiga generationers hårda arbete är en av grundstenarna till vår välfärd idag. Musik, konst och hantverk ifrån förr lever fortfarande kvar. Och gamla traditioner vävs samman med nya idéer. Stugorna, de lutar och stallen ruttnar ner och flugorna, de surrar, men torpan finns ej mer. Och lövena, de faller och nässlorna, de gror och ödemarken tar tillbaks där ingen mera bor. Men änglarna, de svävar och träderna får blad. Och blommorna de blomma. Och målaren blir glad. Och bilderna blir många vid torparstugans grav. Men ännu kan vi sjunga tills strängarna går av. Skulle jag inte få måla, skulle jag inte få andas. Utan jag måste ju måla. Det vill man ju göra så länge man kan. När man inte kan måla längre, då är det slut.